Hej och välkommen till Sportlab på Riksidrottsmuseum. Här kan du utföra enkla fystester som mäter din fysiska förmåga. Nu ska du få göra en pulsmätning på lite olika sätt. Du sätter dig på bänken och håller två fingrar mot halsen och räknar pulsen under en minut. Eller så prövar du att sätta två fingrar mot handleden och räknar pulsen under en minut. Om du tycker att det är svårt att hitta din puls så kan du också använda en pulsklocka och följa instruktionen på klockan. Ju mer du anstränger dig, ju högre puls får du. Så pulsmätning är vanligt när man mäter sin prestationsförmåga i konditionstester till exempel.